kollar på TV4 nyheterna och idag ska vi prata om 50 Cent matchen Portugal mot Sverige och så ska vi prata om Dortmunds tre spelare som blev skadade. Och nu ska vi övergå till Albin Ramadani som ska prata om matchen Portugal mot Sverige. Hej, tack Mubarak. Idag ska jag prata om matchen som blev tungt för Sverige. Så spelade Sverige mot Portugal. Den sista matchen mellan Sverige och Portugal blev tung för att Zlatan, fansen trodde att Sverige skulle vinna när Zlatan gjorde 2 mål, fast det blev inte alls så. För Ronaldo bara gjorde om och om igen 3 mål tillbaks. Och tränaren blev inte så glad, fast på matcherna såg man att han levde. Okej, tack så mycket Albin Ramadani. Nu har ni fått lite mer information om matchen om Portugal mot Sverige. Och nu ska vi prata med Zurab Maglaperic om 50 Cent. Välkommen Zurab. Tackar, Du vet, detta är 50 Cent. Och en gång har han varit smal och svag. Men jag ska berätta hur han blev stark och sånt. En gång var 50 Cent. Ja, men det var han bråkade med en gäng. Ja, och vid streetbasketplatsen så han fick en smäll i huvudet och så förstod han att han var inte så stark så han bestämde sig att han skulle träna. Och sen han blev rapparnas starkaste man. Okej. Tack så mycket Zurab. Nu ska vi prata med mig om Dortmunds tre spelare som blev skadade. I oktober så var det 3 Dortmund-spelare som blev skadade. Och en vecka innan derbymatchen mot Bayern så kom de tillbaks. De 3 spelarna var Lukas Vršišek, Neven Subotić och Ilkay Gundogan. Lukas Vršišek blev allvarligt skadad. Han var tvungen att operera benet. Och Neven Subotić hade problem med knät. Och Ilkay Gundogan bröt benet. När vi intervjuade Dortmunds tränare Jürgen Klopp så sa han att jag är glad att mina spelare är tillbaka och jag tror vi har chans att vinna mot Bayern nu och jag tror att alla fansen är glada för att de har kommit tillbaka. Tack för att ni kollade på TV4 Nyheterna och kom tillbaka imorgon. Följ oss på Facebook.